Testing, testing, one, two. One, two, three. Content. Hey. Han kommer sitta och håna. Mm. Han bara, alltså, kan du inte veta det? Ja. Testing, testing. Lights on. Alltså, jag kommer få så mycket hat om jag får fem fel. Testing, testing. Varför på Ruggi klippet. Klicka på länken för att se. Ni skriver ner efter vad ni tror första, sen säger ni högt och sen så får ni inte ändra er sen. Om ni tänker att fan just nu kommer jag. Alltså jag kommer ha fel på den här. Då får du inte lägga ut den. Alltså, nej, har jag fem fel så... Nej, men har fel på den då får du inte lägga ut. Så om jag tar typ denna efter första och sen så får jag ge dem en ny kort. Då får och jag typ tänker att nej, det var fan denna. Då får jag inte ändra. Ja. Det där är hårt alltså. Känner ni er redo? Född redo. Ni ja. Spännande. Mm, otroligt. Ska lukta. Sista. Sänkte du det in? Ja, man var hyfsat avslagen, så det här är ju... Ja. Är den tydlig? Man kan sluta pilla på det. Ja, men jag vet inte vad de heter. Nej, men vad fan. Nej. Ja, men jag är trygg. Tror jag. Nej, inte jag. Mm. Vad har vi? Jag har Premio, denna svenska klassiker. Mm. Upp till bevis. Tråka musen. Mangola? Ja. Jag försökte hitta smak av kolsyra, men det fanns ju inte där. Den hade gått ner till slut ändå. Nästa. Ja. Spännande. Oh, nej, det här är någon av de dåliga. Allt smakar likadant. Ändå. Vad heter den där? Bleed eller? Cream. Train station. Breathe. Ja. Ja, det är så extra smakrik där. Oh. Ja, den. Ja, jag tror jag. Är det? Ja, jag tror bara den här. Ja, jag tror också det. Freeway. Mm. Ja. Då smakar den då? Nej. Det var ingen höjdare. Nej, ja, det är inget jag hade köpt faktiskt. Den var lite vek. Den luktar ju typ likadant. Kunde jag skriva samma igen? Nej. Vad fan. Ja, vill ju vara det i alla fall, men man vet aldrig. Ja, train station. Mm. Jag är inne på samma spår där. Den var smakrik. Väldigt distinkt. Ja. Det är faktiskt kul på hela tiden, men vinkeln farar lite. Ja, men det är bara för... Jag måste njuta. Ja, men det är jättebra. Det är ju gratis. Du får ge dem då. Näst sista. Oj, oj, oj.
I alla. I alla ändå. Är det bensin? Oh, den här var inte god. Jag blir tårögd. Ja. Ja. Det var helt otroligt. Jag är mållös. Jag vet ju att det är fel, men jag tror jag ger en premie här. Det är... Smaken satt sig i munnen. Alltså. Ja, den där var, ja, alltså, det går inte att dricka någonting efter det där. Vilken tror du det var? Det måste vara den alltså. Ja, alltså det... Det står att det är extra smakrik. Mm. Ja, nej, jag vet inte. Den smakar, så att säga. Om jag inte har ett rätt så... Oh. Nej, det fanns ju inte många alternativ kvar än en Arnes. Ja. Så vi hoppas på det. Ja. Allt klart. Vi är. Vill ni ha resultatet? Hemskt gärna. Första, vad sa ni då? Trockan. Premium. Svenska klassiker. Det är Trockan. Så vi kan annars ha det. Tvåan då? Där hade jag Freeway. Ja, Freeway. Det är Freeway. Yes. Ett jävla håll. Vilka risare. Ja. Nummer tre hade ni? Ja, Train Station. Mm. Ja, det var Arnes. Va? Oj, det är sånt, det är sånt tryck i Arnes. Sjukt. Många mixade smaker. Ja. Ja. Fyran tyckte inte om allt. Nej, det måste ha varit... Det måste ha varit den då. Ja. Men inte gjort. Jag tror att tråkiga must. Ja, det var karaktären. Mm. Ja, det var... Och femte? Ja, det är ju den då. Här har vi. Premier. Men ändå, vad fick du? Två av fem på Rifalk och... Ja, det är... Ja, det är bra. Det är... Lite besviken. Jag blev inte nollad i alla fall. Nej, men lite besviken. Ja, det är jag. Jag är besviken att jag inte tog den. Ja. Men den har jul... Gratis. Tack. Den kommer jag aldrig ta. Den jul... Den här? Den får du faktiskt, om du vill ha den. Paja smaklöken eller lite. Ja. Ja. Det var den fredagen. Mm. Ja, god jul. God jul. Ja, god jul. Tack så mycket. Tack. Mycket bra. Alltså, den här var brutal. Fan, ni missar den här. Nu måste jag smaka den igen. Bra liten skvätt. Oj. Ah. Var det någon av dem som tyckte var god? Ja, jag tyckte den första var god. Den här var inte god idag ju. Jag måste smaka den här. Nej, det måste du inte. Jo, men nu känner jag igen. Ja, visst var det. Alltså, det där var... Nej. Ja, det där var fan inte... Vad hittade du den på Ica? Ja. Nej. Den här gillar jag. Ja, det var faktiskt ju... Det är klass. Jag trodde inte att den smakade. Jag har faktiskt aldrig testat den. Nej, men det är en sån. Man visste inte att man behövde den förrän man smakade. Oh, det var en rysare. Så då får jag lägga ut. Det är jag för. Jag blev inte nollad. Nej. Ja, så det är lugnt.